Gott nytt år och god fortsättning. Idag är det söndag den 3 januari 2021. Det året som Göteborg ska fylla 400 år. Vi får säga grattis till vår stad även om det inte blir något vidare firande. Nej, men grattis Göteborg och grattis till er. Vi har ett nytt år och ni är så välkomna hit till oss idag. Ni kommer få höra Robinson med sitt band som team som spelar här och sjunger till oss. Sjung gärna med hemma. I studion så har vi också en gäst, Micke Pettersson. Så roligt att du är här. En fyrbarnsfar. Stämmer. Du har välsignats med 3 barnbarn. Ja. Och jag är väldigt glad att du är här idag. Tack. Urban. Ja, vi ska ju också avsluta en serie som har pågått hela adventstiden och jultiden. Och jultiden är ju inte över. Det är ju inte 13 dagar. Nej, det har inte varit. Och nu kommer All skillnad i världen med tema kyrkan. Eller församlingen, för det är faktiskt synonyma begrepp egentligen. Och då är det också så att vi har glädjen att få välkomna en gästpredikant. Mats Särnholm, inte obekant i Göteborg och inte heller i vår församling, som han var ungdomspastor i under 7 år för en del år sedan. Men nu är han föreståndare i Frölunda pingstförsamling, den stora fina kyrkan där vid rondellen mittemot Frölunda torg. Men idag är han i Smyna och han kommer att dela med sig utav sin syn på och Bibelns syn på vad kyrkan är till för och vilken skillnad den gör. Mm. Och Mikael, du har ju inte varit medlem och med i en församling i hela ditt liv. Du är ganska ung församlingsmedlem. Ja, det är väl 6 år nu någonstans där. Är det 6 år? Ja, tiden går fort. Ja, verkligen. Ja. Men berätta för oss, vad är det som har hänt? Vad har församlingen gjort för skillnad i ditt liv? När jag kom till Svinakyrkans församling och blev medlem här så hade jag ju liksom lämnat mitt gamla liv totalt. Jag hade klippt på alla gamla vänner. Jag hade, tror jag, 2 personer i telefonboken. Så jag var som en ny bebis, kan man säga. Jag hade inga kontakter uttaget. Men det fick jag här. Folk sträckte ut sin hand och liksom jag blev vän med väldigt många. Väldigt fort. Hembjuden. Firade 4 julaftnar hos familjer liksom med barn. Och jag kände mig som en medlem i familjens Smyna-familjen. Mm. Utöver Smyna-familjen, om man säger, va. Så att det var en väldigt trygghet var det. Mm. Jag kände ett hopp att det finns ett annat liv för mig där jag kan vara den jag egentligen ska vara. Och det kände jag mig väldigt lättad av. Och tron, du hade mött Jesus innan du kom. Och hur växte tron i det här sammanhanget? Den växte ju så tillvida att jag träffade ju människor som jag tyckte om. Och de var kristna. Alltså det var Jesus i dem på något sätt. Va? Blev du förvånad? Ja, jag hade väldigt annorlunda förutsättningar. Det skulle vara väldigt tråkigt och tyst och man fick inte skoja och sådär. Men det var precis tvärtom. Men det som var fascinerande, det var att när vi träffades då, när jag började arbetsträna här som jag gjorde, så träffades vi på måndag och så pratade vi om helgen. Och det var liksom ingen som hade blivit häktad eller något annat hemskt, utan det var kylskåpet som kanske hade gått sönder. Så det var, alltså det var liksom ett behagligt, lugnt och sansat liv och det attraherade mig. Jag förstår att det hade varit annorlunda för dig innan det. Ja, jo, men det var det ju, va. Och sen så det andra gav det tredje, om man säger så. Jag började Alfa, testa på det, gick lärjungkursen och sen så dök Bibelskolan upp och jag sökte dit för jag tog en diskussion med mig själv liksom, att ska jag nu leva och vara en kristen så måste jag lära känna Jesus. Mm. Och det gjorde jag det under det året. Och det har gett mig en jättefin plattform. Så du började i Bibelskolan ganska tidigt i ditt kristna liv? Ja, det är 2 år sedan nu då som jag gick. Det tycker jag är bra. Mm. Så det var en utmaning. Det var mycket rädsla det liksom. Ja, du var ju lite äldre än... Typ 30 år äldre och lite andra erfarenheter. Ja, jo. Tyvärr. Men vi kompletterade varandra väldigt bra. Du, Micke, den
andra frågan som är vårt tema idag. Hur tror du att församlingen, den kristna kyrkan, kan göra för skillnad i vårt samhälle idag? Det är en rätt bred fråga, tänker jag. Men alltså, jag kan tänka att vi har ju någonting som vi kallar för manna. Ja. Delar ut mat till folk som behöver hjälp med det. Det är ju ett sätt att hjälpa till som inte samhället kan hantera ordentligt. Mm. Men sen är det ju kanske ingen lösning. Men jag tror att var och en som oss som är kristna har ett ansvar på de platserna vi är i våran vardag. Mm. För vi är inte, jag menar, kyrkan är vi många av oss mellan 11 och 12 på söndag. Det är ju jättelätt att vara en fin förlur där och vara glad och pigg och ärlig. Men när du kommer ut på din arbetsplats, skola, vad det än är, där kan man vara liksom en ambassadör, en lärjunge. Mm. Precis som jag fick möta när jag kom hit. För de var ju ambassadörer för Jesus. Som jag fick. Det var ju attraktivt, va? Det var trygga människor, tyckte jag. De var lättsamma och det var enkelt. Det fanns ett hopp i ögonen liksom. Mm. Det lyser i ögonen på dig nu. Mm. Jo, men jag är alltså... Det finns en lampa. Jag har ju sett en för- och efterbild på dig, Mikael. Mm. Och det är talande. Där man ser vad Jesus kan göra i våra liv. Jo, men det finns ett hopp liksom. Ja. Det finns en det bärande är det. Mm. Jag har många samtal in. Jag är ju hemma för jag har dålig rygg. Kommer inte så långt utan kryckor. Alltså, jag har många samtal in varje dag. Folk som ringer mig för att jag är jag. Jag tror att du betyder lika mycket för dem som de betyder för dig. Mm. För det är ju det som är att vara kyrka. Ja, det är ju ge och ta, va? Absolut. För du är en del av församlingen. Ja, det här är min församling. Mm. Det. Tack så jättemycket att vi fick prata en stund med dig och öppna den här gudstjänsten om kyrkan som gör skillnad. Tack så mycket. Tack själva. Down to Bethlehem, I wanna go bow to my Savior tonight. Can we go down to Bethlehem? I wanna find out if the King is alright. I know we can make it in time. Heaven will be our guide, and more love for the heart of mankind. We can only get to the light of Bethlehem. Yeah, na da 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 da. Ooh. Can we go down to Bethlehem, leaving all worry and troubles behind? Take me on down to Bethlehem, where I know Mary will be right by your side. There's a crown of mercy and grace, and there's no time to Jesus, yeah. Dear Lord, your praises will reign through all eternity. Yes, we're talking about Jesus. Yes,
can we go down, go down to Bethlehem? And maybe he'll teach us to get better someday. Can we go down, go down to Bethlehem? Be sure to find Jesus and the joy that he brings. So go down and see where he lay in all his majesty. Oh, go down, go down. Be thankful and pray. There's hope for you and me. In Bethlehem. Joseph and Mary, yeah, in Bethlehem. Oh, oh, take me on down to Bethlehem. Take me on down to Bethlehem. I'm talking about Jesus in Bethlehem. Take me on down to Bethlehem. Öppna våra ögon så vi
älskar dig som älskar oss. Oss fri, lyfta våra Då skulle jag vilja börja med att berätta en liten historia som jag hörde en av mina församlingsledare berätta för ett tag sedan. Det var en pappa och hans pojk som gick på en strand vid havet efter att en storm precis hade bedarrat. Det hade spolats upp massor med musslor och snäckor. Och den här pojken, han tittade på alla de här snäckorna och sa: pappa, vi måste göra någonting. De kommer ju att dö här på stranden. Pappan tittade lite nedlåtande på pojken och så gick de vidare. Men pojken, han började snart kasta tillbaks musslor och snäckor i havet. De måste hem, sa han. De måste hem. Pappan sa: men titta, de är ju tusentals musslorna som ligger här uppspolade på stranden. Ja, det spelar ingen roll, sa pojken. Och så tog han upp en till. För den här musslan gör det skillnad. Och så tog han upp en till. Och så kastade han en till och sa han: för den här musslan gör det skillnad. Ja, det gör all skillnad i världen. Det handlar om enskilda människor. Det handlar om enskilda liv. Idag så har jag fått förmånen att säga någonting om det som kallas för kyrka eller församling. Och i Bibeln så finns det många olika typer av bilder som man tar till hjälp för att förklara vad en kyrka eller församling är. Jag tänkte jag skulle ta mig mot en text som är hämtad från en vardagssituation ifrån en vanlig familj där du får följa med på ett spännande äventyr där en av barnen bestämmer sig för, av någon anledning, att lämna hemmet. Han kräver ut sitt arv och han ger sig iväg. Av berättelsen så förstår vi att det inte går så där jättesnyggt till. Men han, den här grabben, inser att jag måste ut, jag ska klara mig själv. Jag ska leva livet. Ont, dåligt eller vad motivet är, det vet vi inte. Vi vet bara att han ger sig iväg. Och livet ter sig som det kan göra ibland. Omständigheterna förändras för den här killen. Det blir hungersnöd. Och själv har han festat rätt så hårt och hamnat i knipa. Och när både pengarna är slut och omständigheterna är svåra så hamnar han i den djupaste nöd. I den situationen så börjar han att längta hem. Det finns någonting i hans inre som pekar på att jag vill hem. Jag längtar verkligen hem. Och så börjar han vandringen hemåt. Jag skulle vilja ta med dig till Lukas evangeliet, det 15:e kapitlet. Och jag vill läsa verserna 18-24. Jag ger mig hem till min far och säger till honom: far, jag har syndat mot himlen och mot dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få gå som en daglönare. Han gav sig då hem till sin far och redan på långt håll fick fadern syn på honom. Han fylldes av medlidande och sprang emot honom och omfamnade honom och kysste honom. Sonen sa: far, jag har syndat mot himmelen och mot dig.
Jag är inte längre värd att kallas din son. Men fadern, han sa till sin tjänare, skynda er att ta fram min finaste dräkt och klä honom i den. Sätt en ring på hans hand och skor på hans fötter. Och hämta gödkalven och slakta den, så ska vi äta och hålla fest. Min son, han var död och han lever igen. Han var förlorad men är nu återfunnen. Och så började festen. Det här är ju en berättelse som man skulle kunna koppla som en bild på hur du och jag som människa kan få ha det till Gud som är vår far. Men jag tänker också att det är en berättelse som skulle kunna beskriva hur det är tänkt att en kyrka ska få vara. Kyrkan kan få fungera som en familj, ett hem, en miljö där du och jag egentligen hör hemma. Församlingen, en vacker plats där du och jag är skapade att leva. Den här killen, han längtade efter att få komma hem. Men livet hade gjort någonting med honom som gjorde att han nu inte längre tyckte att han platsade eller passade in. Han hade förberett sig på att leva ett annat liv. Inte så som det var tänkt, men ändå i närhet till det som var hans hemmiljö. Men det som är så vackert med den här berättelsen, det är det som skildras. När den här pojken levde långt borta från det sammanhang där han egentligen var tänkt att leva, så var det så att det ständigt fanns någon som stod på vakt. Som med blicken sökte av närområdet för att se om det möjligt var så att han var på väg hem. Sonen närmar sig nu hemmet i den här texten, och redan på långt håll så står det att fadern fick syn på honom. En far som var beredd, en far som längtade, en far som ständigt spejade efter den son som hade lämnat honom. Han blir så lycklig när han ser den här människan komma emot honom. Han springer honom mötes och han omfamnar honom med glädje. Det är en vacker bild av hur Gud är. Men det är också en vacker bild av hur en kyrka kan få fungera. En församling. Det är ju tänkt att vara en plats där det ständigt ska finnas plats för ytterligare någon. Och där det ständigt ska finnas en välkomstkommitté som snabbt som ögat gör plats för den som längtar hem. I den här miljön, när sonen kommer hem, så sker det fantastiska. Att när han försöker förklara vad som har hänt och att han inte riktigt passar in eller platsar i den här miljön, då tar fadern till orda och så säger han, fram med nya kläder. Fram en ring, sätt skor på fötterna, utrusta den här mannen, för det är min son. Att komma hem, att bli en del av en kyrka, att uppleva Guds gemenskap, det är att få en ny identitet. Att någonstans hitta hem, det är att lämna det som har varit bakom och ingå i en ny gemenskap. I en familj. Nu är du inte misslyckad i första hand längre. Nu är du inte heller lyckad. Du är inte man eller kvinna. Utan nu är du son eller dotter. Du hör hemma i den här miljön. Därför säger fadern, klä honom. Ge honom det han behöver. För det här är min son. Tanken med en kyrka är att det ska vara en plats där du och jag utrustas, där vår identitet stärks och där vi får det vi behöver för det liv som ligger framför. För den människa som får uppleva detta gör det all skillnad i världen. När vi tittar på det som händer i den här texten så förbereds en fest. Vi ska äta och hålla fest, säger fadern. Min son var död, men han lever nu igen.
Han var förlorad, men han är nu återfunnen. Det handlar om liv, och det handlar om glädje, och det handlar om fest. Jag tänker så här, när man tittar på en kyrka så borde det ju vara så att det är det här man ser spår av. Jag vet inte hur du gör när ni har fest hemma. Men visst är det så att man försöker skapa en atmosfär. Man tänder upp lampor, man skapar ljussättningar, man sätter på lite musik och man kanske till och med dristar sig till att dansa. Det är naturligt att höra skratt, sång och glädjen som slår liksom i taket. Det var så det var tänkt att det skulle vara i kyrkor och församlingar. Inte påklistrade leende, inte krystade fester, utan någonting som bottnar i en genuin, uppriktig glädje över att man har funnit någonting som är värt att fira. I den här familjen, i den här församlingen, så var det en till som hade kommit hem, som hade fått livet förvandlat, och nu var ljuset tänt. Nu var musiken igång och nu åt man, man drack, man dansade och sjöng. Tänk om det kunde vara så runt om i vårt land att när man ser en kyrka, då hör man och ser man ljuset, glädjen och festen, och man undrar, vad är det som skapar denna glädje och värme? Jesus, han kom till den här världen. Han kom för att skapa den här förutsättningen. Det står i Johannes 3:16 att så älskade Gud den här världen att han utgav den. Han gav den sin enda son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Det är ju så att när du och jag tar emot Jesus i våra liv så sker en förvandling. Vi är inte längre främlingar inför Gud. Vi blir söner och döttrar. Vi får en ny titel. Vi sätts in i ett nytt sammanhang. Vi ingår nu mer i ett folk, i en familj som är global. Som har sin tillhörighet i Gud. Det är det som är orsaken till att festen kan börja. Det är det som gör att du och jag kan tända ljuset, sätta på musiken och leva ett nytt liv. Och jag vet att det inte alltid är så här. Även som kristen kan ju livet vara tungt och jobbigt och svårt. Men någonstans så finns en grundglädje som sipprar igenom varje gång som jag inser vad jag har i min tro. Och att det finns en plats där jag hör hemma. En gemenskap där jag har hittat hem. Därför säger Jesus i bergspredikan: var ljus som lyser i mörkret. Och jag tänker, det är en uppmaning till kyrkan. Tänd ljuset i alla fönster. Sätt på musiken. Låt det synas att här finns det någon hemma. Och det finns plats för fler. Jag tänker att varje kyrka, varje församling skulle kunna få vara som en lysande fyr. Någonting som signalerar för den värld som präglas av så mycket mörker att här finns det en möjlighet att hitta hem. Jag har en gammal båt och den nyttjar vi med glädje. Men även en gammal båt kan ju hamna i situationer ute på havet där det blir rätt så skumpigt och gungigt och det kan komma dimma och man kan känna sig rätt så utsatt. När vi var ute en sommar med familjen så var det just så. Det var så pass gungigt och skumpigt. Det här var på Vänern faktiskt. Så att barnen de kräktes i alla hinkar vi hittade. Frun undrade hur lång tid det tog för oss att hitta hamnen vi skulle till. Själv står jag där vid ratten och med oro blickar jag ut för att om möjligt få tag på den där fyren. Ljuset som skulle guida mig in i hamnen.
Efter många timmar ute på den guppiga sjön Vänern så får jag syn på det blinkande ljuset som signalerar att hamnen ligger i den riktningen. När man glider in där i hamnen så är det en enormt skön känsla, för nu släpper stressen och jag känner mig trygg. Problemet är att det är många som har sökt sig till den där hamnen. Det ligger båtar överallt och vi cirklar och vi cirklar. Men snart så ser jag vid en av båtarnas aktrar så står det en man och så vinkar han. Och han ropar och säger han, kom, kom och lägg dig här. Vi gör plats för dig. Och vi drar oss dit med båten. Vi glider in, han hjälper oss och han förtöjer. Och när vi har lagt oss där, långt borta ifrån de där vågorna som har gjort att barnen har kräkts och oron har satt sitt spår i hela familjen, så känner man lugnet komma. Du har tur, sa han. Det är ingen hamnavgift här. Det är en fri hamn. Här kan du känna dig hemma. Det finns möjlighet att äta i hamnen. Kom, jag ska visa dig. Och så får vi lämna båten och gå upp i hamnområdet. Och jag kan känna den känslan än när jag la mig den kvällen. Utan oro, med en trygghet. Jag hade nått målet. Hemma. Nu kan man ju leka med de här orden och så kan man säga det var en fri hamn och det blev en bild på en kyrka. Tänk om vi skulle kunna få vara som hamnar runt om i vårt land. Hamnar som finns där för människor som behöver hitta hem. Som behöver finna frid och ro. En miljö där du och jag kan få växa. Och känna trygghet. För den båt som hittar in i den hamnen så är skillnaden enorm. Ja, det gör all skillnad i världen att den kvällen får lägga sig och veta att jag har nått mitt mål. Jag är hemma. För den här grabben som kom hem i den text vi nyss läste så gjorde det all skillnad i världen att få möta en öppen famn. En välkomnande famn som säger, du hör hemma här. Det här är din familj. Jag skulle vilja att du fick uppleva samma sak. Jag skulle önska att du kunde hitta din hemmamiljö. En kyrka där du kan få bli det du är tänkt att vara. En plats där du får växa. En plats där du kan säga, jag har hittat hem. Det är nämligen Guds största längtan att du ska hitta hem. Byggt i er.
tronens ljud. Låt mig bli funnen i dig, Gud. Så klädd i din rättfärdighet. Få prisa dig i Bibeln säger att kyrkan, församlingen, är byggd på Kristus, hörnstenen. Och efter den här predikan så tänker jag att vi ska be tillsammans för kyrkorna, församlingarna, eller om man så vill kyrkan. För djupast sett har Gud bara en kyrka i världen. Men låt oss be för du som kanske tillhör en församling här i Göteborg eller långt någon annanstans. Vi ber för våra församlingar just nu. För jag tror att kyrkan i den tid som vi lever nu, 2021, har en stor uppgift, en nyckelfunktion i ett sargat samhälle. Låt oss be. Herre, jag ber dig av hela mitt hjärta för alla kyrkor och församlingar i vårt land. Jag ber att vi det här året ska få ännu mer göra skillnad i den här världen. Ännu mer bli vad vi är kallade till att vara. Herre, vi ber inte om nya verksamheter i första hand och aktiviteter. Men vi ber om en ny och djupare funktion i att göra din närvaro, din kraft synlig i världen. I ord, i handlingar, i gemenskap. I förkunnelse. Herre, jag ber dig, välsigna varje församling, dess ledare, förkunnare, män och kvinnor som tjänar dig i din kyrka. I Jesu namn. Amen. Och om du sitter där och känner att det här är någonting som rör mig, så vill jag bara be en frälsningsbön. Jesus, han älskar dig. Han älskar alla människor. Mm. Följ med i den här bönen. Älskade Jesus, tack för att du dog på ett kors. Tack för att du uppstod. Och tack för att du är uppståndelsen och livet. Och tack för att du är vägen till far, till pappa Gud. Du är vägen, Herre. Du är den som förlåter synd. Du tar bort trasighet. Du lagar trasigt. Du lyfter gammalt ur våra liv. Precis som vi har hört i vittnesbördet. Du lyfter det gamla och du stoppar in det nya livet i oss. Mm. Herre, tack för att du ser varje person som sitter och tänker eller talar ut ditt namn just nu. Kommer frälsning, kommer räddning. Herre, vi behöver det om och om igen i våra liv. Mm. Tack för att vi får vara en del av någonting mycket större. I Jesu namn. Amen. Och är det så här att du sitter och har bönämne och känner att jag skulle behöva hjälp med att be för olika saker, så är det ju så att vi har ju grupper som träffas regelbundet. Ett par stycken som ber hela tiden för inkomna böner. Ja. Och Gud, han svarar på bön. Han lyssnar på bön. Han förvandlar saker. Så skicka in dina bönämnen så är vi med och hjälps åt att be tillsammans. kontakt@smyna.se. Där hittar du oss. Välkommen.
Innan sista sången så vill jag också säga att du som vill vara med och stödja vår församlingsarbete så kan du få ge en gåva. Och swishnumret kommer upp under den sång som strax följer. Jag vill passa på att säga att vi avslutar ju den här serien kring all skillnad i världen. Och varje gång så har jag haft en liten blänkare kring vårt stora framtidsprojekt. Det vi kallar för Frihamnskyrkan som arbetsnamn nu. Och jag har faktiskt gjort en liten sista avslutningsfilm där nere i Frihamnskyrkan. Du ska också få se några spännande bilder. Så häng kvar efter gudstjänsten och titta på det. Tack! Men innan det så vill vi bara be Herrens välsignelse över våra liv. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren lyser med sitt ansikte över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid. I Guds faderns och sonens och i den helige andes namn. Amen. Tack för idag och god fortsättning. Ja, här kommer jag ner för trappan ifrån Göta Älvsbron. Och jag sätter mina fötter i Frihamnen. Och bakom mig så, så ser du älven som är livlinan för våran stad på många sätt. Men också i mycket av modern analys har blivit symbol för en delad stad. Med olika livsförutsättningar för människor. Vi vill vara med och bli ett brofäste. Eller om du så vill bygga en bro mellan människor. Förena människor. Förena vara med och förena den här staden. Men det finns en djupare betydelse av bron. Bron som en bild på tron. Bron som en bild på hur Jesus Kristus bygger en bro mellan människan och Gud. Gapet, de mörka vattnen som har gjort att vi har glidit ifrån varandra. Så bygger han en bro över mörka vatten. Vi vill på den här sidan av älven bygga en kyrka som är med och förenar och hela den här staden. Ett budskap som också handlar om att möta de djupaste behoven som finns hos människor. I kyrkan finns det fantastiskt fina lokaler och platser där evangeliet kommer att förkunnas. Det kommer också vara något av ett mediacenter där vi kan förmedla ut budskap långt utanför de gränserna. Kyrkans väggar, ut i staden och ut i världen. Och jag hoppas du vill vara med och förverkliga den visionen, den största utmaningen för Smyrnaförsamlingen i modern tid. Och vi ger en möjlighet för många att vara med och bära, vara med och bygga den nya brofästet för evangelium mitt i Göteborg. När vårt swishnummer kommer upp så kan du som vill ge en gåva märka det med Frihamnsgåvan, så går det rätt in i den visionen. Tack för att du har lyssnat.